jag är torr. Va? Vad håller du på med? Du bara porrar igen så mycket. Vi kan dra lite förväg. Kan vi dra i förväg? Vad har du gjort? Har du en skav på oss? Nej, jag slammer min fot på min trampa. Ah, sorry. Jag tror att ni har på porrar igen där. Vi är ju bara en trampa.